Vasalopps-TV presenteras av Volkswagen, Stadium, Preem, Idre Fjäll. Hej och välkomna, det är dan för dagen. Imorgon är det alltså dags för det stora Vasaloppet mellan Sälen och Mora. Minns hur det såg ut i fjol när John Christian Dahl var först i mål. Klart står nu att startproceduren i Sälen blir densamma som i fjol. Det vill säga att det blir en avsmalning med färre spår redan före vägövergången upp mot första backen. Orsaken är förstås det varma vädret. Ja, och någon gång vid lunchtid söndag har vi korat en ny vinnare. Den stora snackisen just nu är väder och valla. Ja, vi har haft en mild dag här i Vasaloppsspåren nu idag. Och det fortsätter också vara milt och blåsigt framförallt. Vi har ju tidvis ganska hårda vindbyar som stöter fram över spåren. Och det kommer det vara under natten också. Och det kommer också vara mestadels molnigt och både moln och vind gör att vi får en mild natt. Vi kommer alltså inte få någon frysning i spåren just under natten. Och det kan också svischa förbi någon lättare duggregnsby, alltså någon skur med duggregn. Och imorgon vid starten så räknar jag med att vi har en 3-4 plusgrader. Mestadels molnigt och sen när man kommer upp för backarna så har vi redan då en 5-6 grader för att det är lite varmare luft högre upp. Och det blir för eliten en ganska molnig dag, men när man kommer närmare Mora så kan nog solen titta fram även för dem lite grann. Och vinden kommer alltså vara sydvästlig så den är snett bakifrån om man drar över hela sträckan. Och alltså ganska frisk vind på förmiddagen. För motionären så kommer det också vara molnigt i början men sen spricker det upp lite mer när vi kommer framåt lunchtid. Och på eftermiddagen så kan det alltså bli en del stunder med lite solglimtar och då kommer också temperaturen gå upp så att vi får upp runt 10 grader i alla fall när man närmar sig Mora. Och vinden kommer också börja avta ifrån lunchtid ungefär. Lycka till i spåren alla duktiga åkare. Ja, det var ett vallatips för den stora dagen av Vasaloppet. Det ser ut att bli en varm dag med blött i spåren hela vägen. Det blir upp mot en 10 grader kanske i Mora och plus hela vägen. Och vad som skiljer sig lite från tidigare är ju att det inte kommer vara några minusgrader i natt heller. Så det är ett säkert före, det är klister och det är ett klister åt det varma hållet. Så rekommendationen på fester för imorgon är ett barspray, KB20 botten. Startar man i de första leden och är lite bättre skidåkare så kan man gå på universalklister. Lite längre bak i fältet bygger mer på om man är lite sämre skidåkare så går vi på ett rött klister, KX75. Någonstans mitt emellan där kan man ju blanda lite, köra lite universal och blanda i lite med KX75 för att få lite bättre bett i uppförsbacken och ha fäste lite längre under loppet. För desto längre det kommer, desto mer varmare kommer det bli och det kommer bli säkrare med ett rödare klister. Vi kan ta lite snabbt glidsidan också, där kör vi tävlingsalternativ på svart maraton och ett FC10-pulver. Motionsalternativ är LF8. Vill man få lite bättre surf under skidorna så tjänar man på att rilla skidorna i sånt här. Vi får lite grövre struktur så en rak etta hela vägen är inte fel för att få in lite luft under skidorna. Det var allt från mig, tackar! I Eldris i samband med starten av Blåbärsloppet träffade vi på Vasaloppets ansvarige läkare som gav några råd till åkarna inför stundande Vasalopp. Vad ska åkarna tänka på inför imorgon? Om ni ska åka 9 mil imorgon så ska ni tänka på att äta en ganska rejäl frukost och sånt som ni tål äta. Och sen glöm inte bort att värma upp er på startfältet. Man står still och blir stel och det sätter igång på en gång så var lite uppvärmd. Känner du någonting som inte känns vanligt i kroppen och som gör ont eller känns i bröstet, hör av er till våra sjukvårdskontroller som finns på varje kontroll och i målet. Och ett bra tips är ju att ta det inte för hårt i början utan tänk på att det är 9 mil kvar och spara glädjen så den räcker ända fram till målet. Lycka till!
Vi ska nu förflytta oss till Vasaloppets högtidsfest i Mora kyrka. Vacker musik och tal av André Pops och vår egen kranskulla Victoria Sterner. Visst finns det ögonblick i livet som man aldrig någonsin kommer glömma. Lite som det ögonblicket när Bo ringde till mig och så sa han: du, jag har hört så mycket gott om dig, så skulle du kunna tänka dig att bli 2015 års kranskulla. Det kan låta lite klyschigt, men liksom hela världen stannade till en liten stund där. Och det är först nu som jag har kunnat tagit in på riktigt att det är jag som på söndag ska hänga kransen av vinnaren. Ingen stund så som denna, kvällens sista tysta timma. Inga sorger längre bränna, inga stämmor mera stimma. Och det finns mycket som är likt mellan Vasaloppet och SVT. Och det finns ett unikt samarbete mellan de här två organisationerna som gör att det här loppet blir som det blir varje år. Det är väldigt många som arbetar i det tysta och som sliter dag ut och dag in för att det här loppet och tv-sändningen ska bli av. Jag tänker på till exempel i fjol alla de funktionärer och volontärer som arbetade dygnet runt för att rädda den snö som knappt ens fanns och de spår som verkligen inte fanns då, så att det ändå blev ett lopp. Jag tänker på alla de SVT-are som är ute och drar kablar och som utvecklar teknik och sändningar och som faktiskt börjar planera nästa års sändningar redan innan den här är färdig. Jag tänker på alla som står i timmar längs spåren, delar ut bullar och blåbärssoppa och bara allmänt heja på dem som ska orka igenom de här 9 milen. Och så tänker jag på Vera inne i Vasaloppets hus, som alltid finns där och som alltid välkomnar mig med den största kramen och en limpmacka varje år. Så överallt så syns och känns den här kärleken till Vasaloppet och stoltheten över att den här bygden och SVT tillsammans år efter år arrangerar världens bästa skidlopp. Tag dem nu i dina händer, denna dagen som förflutit. Visst jag vet det gott du vänder, vad jag hållit eller brutit. När du var barn så ville du åka Vasaloppet och vara kommentator samtidigt, berätta. Ja, precis. Men jag var så när jag lekte, vilket många barn gör. Man leker ju... men när jag spelade fotboll så var jag Torbjörn Nilsson och Glenn Strömberg och hela gänget från IFK Göteborg då. De var ju så bra när jag var liten. Och, körde vi utför så var man ju Stenmark och låtsades att man tävlade mot bröderna med och sådär. Men när det var just längdskiden vi åkte ut och körde, så då var det Vasaloppet jag lekte. Och då var jag Plex samtidigt som jag var ute och körde och kommenterade och så. Och det var ju likadant när jag lekte Stenmark, så lekte jag att jag var Plex samtidigt. Och så var det. Så jag var fascinerad av både idrotten och sportjournalistiken redan då. Avslutningsvis, ska du skicka en hälsning till alla åkarna som nu ska bege sig iväg? Ja, absolut. Då riktar jag mig till alla som ska på något sätt delta i Vasaloppet och alla runt om också, funktionärer och alla som jobbar med tv-sändningen också. Att kämpa på mot väder och allt möjligt vad det nu är som kan ställa till det. Så stort lycka till allihopa. Tidigare idag har barnens Vasalopp körts och då bjöds det på äkta skidglädje. Här har jag en tjej som står redo på startlinjen. Vad heter du? Alva. Hur gammal är du? 7. Har du åkt barnens Vasalopp förut någon gång? Ja. Hur har det gått då? Bra. Har du någon annan taktik i år? Jag vet inte riktigt. Nu står jag längst fram på startlinjen här. Hej, vad heter du? Oskar. Och hur gammal är du? 7. Var kommer du ifrån? Mora. Hur har du förberett dig inför loppet? Ingen mycket. Ska du göra delning på kameran då? Här har vi en liten kille som står startklar. Hur känns det? Bra. Vad heter du? Manus. Och hur gammal är du? 6. Hur många gånger har du åkt skidor? 1. Hur känns det nu så här innan start? Bra. Vad heter du? Lukas. Och hur gammal är du? 5. Hur många gånger har du åkt skidor innan? Vet inte. Glömt bort. Har du vallat skidorna själv? Nej. Vem är det som har gjort det då? Vet inte. Hej, vad heter du? Elsa. Var kommer du ifrån? Avesta. Hur gammal är du? 8.
Hur mycket har du tränat inför det här loppet? Jättemycket. Hur långt åker du när du tränar? Mitt längsta är 8 kilometer. Så det är nog inte så svårt att åka här. Hej, välkommen i mål. Walter Broman. Hur känns det? Bra. Var det jobbigt att åka? Ja. Har du åkt någon gång tidigare? Det vet jag inte. Hej, välkommen i mål. Vad heter du? Noela. Hur har loppet varit? Bra. Vad har du fått runt halsen nu då? En medalj. Hade du bra glid? Ja. Välkommen i mål! Tack så mycket. Nu är det snart dags för Blåbärsloppet. Berätta! Ja, Blåbärsloppet. Start här vid kontrollstationen i Eldris. Riktig folkfest här också, även om det är lite Vasaloppet i miniatyr då. Men ett lopp för sponsorer, hedersgäster och andra inbjudna. Hur känns det nu inför loppet här? Ja, men det känns bra. Jag är lite seg. Det är mitt 4:e lopp här nu den här veckan, så att jag hoppas det kommer gå bra. Vad tycker du om det här evenemanget där uppe? Jag är jättenöjd. Det här är en gammal barndröm att få vara med om Vasaloppet på det här sättet. Så att hela hedersgästprogrammet har varit fantastiskt och de här 2 veckorna för oss har varit magiska. Nu får du hoppa på uppvärmningen här. Lycka till! Ja, men tack så mycket. Jag står här med en man som har åkt 90 kilometer. Hur många gånger har du åkt? 60 år. Vad kan du säga om de loppen som du har åkt? Ja, det är väl lite blandade känslor. Är det något specifikt år som du minns? Ja, 58 då blev jag ju 2, så det tänker man på ibland. Nu räknar vi ner timmarna inför Vasaloppet 2015. Vi avslutar med lite fler bilder från barnens egen Vasa idag. Och kom ihåg, alla ni som åker skidor i fäders spår är vinnare. Hej då! Lycka till! Vasalopps-TV presenteras av Volkswagen, Stadium, Preem, Idre Fjäll.